spaken, kusin Littorin. Slängde med kuken i en giljotin. Vässad av media och på Wikipedia kan vi nu läsa hur allting gick till. När fru Littorin saknar sängkompetens och på arbetsmarknaden finns konkurrens. Sven la ut kuttra sju på entreprenad. Inväntas en stoiskt ett kostnadsförslag. Och det besvarades, ack vilken tur, av någon med gedigen erfarenhet hur man stillar en ivrig ministers begär. Men lagar gör denna tjänst något prekär. Jag tror jag har en bättre idé om hur affärsuppgörelsen kunnat att ske. Lagligt tillgång för de båda två. Det Sven når testikel katarsis ändå. Om man säger hon städade Sven genitalt, då kunde hon kanske ha fått vitt betalt. Med kreativitet och intellektuell spänst kan det fås till en avdragsgill hushållsnära tjänst. Och köpare säljare i symbios, transaktioner i pengar och Svens kärlekssås. Mötet var magiskt men blev sedan tragiskt och ledde Sven rakt till ett utvisningsbås. Det krävs en minister med omnipotens att sålla bland arbetares kompetens. För att tukta och tämja en vild arbetskraft krävs en arbetsminister med fler än ett huvud på skaft. Och kusin Littorin, vad tänkte du på? Men vad gör man åt brunsten och bollarna blå? När det kliar och river av klåda i grenen, du fick gå likt en hund med kärleksvansen mellan benen. Men sörj ej kusin, se det som möjlighet. En arbetsförmedling kan hjälpa med det. Att coacha för byte till ny karriär, kanske något med bibehålld intressesfär. Och krakel, spektakel, kusin Littorin, du har visat praktiken, lär nu teorin. Efter din snabba ministerförvisning, ägna dig åt sexualundervisning. Barn är vår framtid, kusin Littorin. Lär våra unga om blommor och bin.